ska vi se, vad är komplementhändelsen till svaret i A här? Och svaret i A, det var ju att jag inte hade några rätt och sannolikheten var 17,6%. Komplementhändelsen, jag skriver här då komplementhändelsen. Är att, och så får vi fundera, vad är komplementhändelsen för någonting? Jo, om vi tänker oss vår första händelse att inte ha några rätt alls, så är komplementhändelsen allting som inte är det. Alltså att ha ett rätt, två rätt, tre rätt, fyra rätt, fem rätt. Alltså att ha minst ett nummer korrekt här. Så komplementhändelsen är att ha minst, vi ska skriva HHA här, minst ett nummer rätt här. Så. Och sannolikheten för minst ett nummer rätt är då lika med 1 minus sannolikheten för det här då som var inga rätt. Så det är alltså 1 minus 0,176. 1 minus 0,176. Det är då lika med 0,824. Det vill säga 82,4%. Så där har vi sannolikheten för det. Och komplementhändelsen är som sagt att ha minst ett nummer rätt.